Varmt välkomna. Nu är det dags för det som vi kallar morgongästen här i Aftonbladet morgon. Och så här går det till. Vi öppnar upp chatten i detta nu på aftonbladet.se. Ni är varmt välkomna att ställa frågor till då dagens morgongäst. Vi vill gärna uppmana er att ställa vilka frågor som helst, men att hålla en god ton. Om en liten stund ska vi ta tag i de chattfrågorna, men vi vill ju hälsa då varmt välkommen till dagens morgongäst. Och det är Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. TV. Tack, tack. I studion så finns det också min parhäst i dessa sammanhang, nämligen Aftonbladets inrikespolitiska kommentator Lena Melin. Varmt välkommen. Tack så mycket. All right. Det har ju varit ett händelserikt dygn, inte tur att tala om det. Igår kring klockan 8 på morgonen så smälldes jag 2 bomber på flygplatsen i Bryssel och sen också kort därefter i tunnelbanan. Totalt så har ju drygt 30 personer dödats och över 200 personer skadats. Hur tänker du kring det? Ja, det är en väldig massa tankar såklart, och det är ju det som är lite oroväckande är ju att det var inte så länge sedan det hände senast i närheten av Bryssel, nämligen i Paris. Och det här är väl någonting vi kommer att se mer av sannolikt framöver, kopplat såklart till vad som händer i Mellanöstern, men också kopplat till hur, ja, vad som har hänt i Europa den senaste tiden, att vi har väldigt dålig koll på vilka människor som har kommit in i Europa, ganska övertygad om, och det är många inte ensam av dem som har visat sig vara delaktiga i de här attentaten är ju inte personer som har kommit ifrån Mellanöstern utan som har ju växt upp och levt i Europa. Men okej, vi har haft en otal gäster här under morgonen som hävdar också att vikten av ett starkt enat Europa är viktigare än någonsin. Och du förespråkar att vi ska ha en folkomröstning i EU. Kan du tänka dig att ändra lite uppfattning efter sån här sak? Att nu måste vi liksom enas och gå samman. Alltså, det är två olika saker tycker jag. Det är klart att vi måste enas mot terrorn. Och det är klart att Sverige, och jag förutsätter också att andra EU-länder hjälper till och understödjer de länder som har utsatts för det här. För nästa gång kan det vara vi som utsätts, och då vill ju vi naturligtvis ha stöd från våra grannländer. Mm. Men att koppla det till en överstatlig politisk union i Europa, det är någonting helt annat. Alltså, nu ser vi ju vilka konsekvenser som det gränslösa Europa till exempel har fått. Att vi har just dålig koll på vilka som kommer in i våra länder. Vi vill ju snarare återupprätta de inre gränskontrollerna. Vi måste dessutom återupprätta den EUs yttre gräns. Så att det finns väldigt mycket att göra där EU tyvärr har varit ett hinder snarare. Okej, Lena, du kommer in precis när du vill och har lust. Ja. Ja, men jag skulle vilja understryka vad du sa. Att flera av de här misstänkta och dömda terroristerna är ju födda i Europa, men deras föräldrar kommer någon annanstans ifrån. Idag så presenterar Aftonbladet en ny initieundersökning som vi vill presentera på Aftonbladet i detta nu. Vi ska se med lite grafik på det. Vi kan konstatera ganska häpnadsväckande siffror där, ett trendbrott måste vi väl ändå tala om. Där då ditt parti, Jimmie Åkesson, Sverigedemokraterna, du ser här ska vi se. Ni backar 2,0% och får 18,9%, och det är den lägsta noteringen sedan juni 2015. Och ni tappar då framförallt till Socialdemokraterna och Moderaterna. Vad säger du om Sverigedemokraternas ras? Ja, om man ska kalla det för ett ras vet jag inte. Men det är ju en liten trend nu. Alltså, vi har haft en historisk uppgång här under, ja, egentligen sedan valet. Jag tror inte att vi har sett en sån uppgång för något parti någonsin i det här landet. Så det är klart att förr eller senare så tar den uppgången slut. Opinionen konsolideras och man ser också ett litet tapp för oss. Jag har inte förväntat mig någonting annat egentligen. Jag tycker det är en ganska naturlig utveckling. Men den långsiktiga trenden är ju fortfarande så att vi ligger på väldigt höga nivåer. Men trenden är ju lite förändrad. Det kan man ändå se om man ser över tid. Ja, sådär. Så är det ju. Blir du orolig? Nej, jag är inte orolig. Jag tror att det är så att den här tillbakagången som vi ser nu, den är fortfarande ganska marginell ändå. Vi ligger fortfarande på väldigt höga nivåer. Men jag tror att den beror på att andra partier har börjat lyfta våra frågor. Mm. Inte minst Moderaterna har gjort det. Och då har man lyckats stoppa det här väljartappet som man hade till oss. Och det är ju någonstans är det ju bra att andra partier också lyfter våra frågor, till och med lägger våra förslag. Så att för mig så är det som har hänt är ju dels att den kritik mot framförallt invandringspolitiken som vi har fått fram, den har fått ökad legitimitet. Det är fler som delar den uppfattningen idag. Det är klart att det är ju långsiktigt mycket viktigare. Vi ska komma in på det där lite med politiska retoriken och så vidare. Men först är jag ju vansinnigt nyfiken på Lena. Hur kommenterar du detta? För det är ju verkligen, det är ett rast i den meningen med trendbrott. Jimmie Åkesson har helt rätt. Alltså, konkurrensen på det här området har ökat. Förut har Sverigedemokraterna haft monopol på att lyfta, så att säga, eller
sätta ljuset på de problem som finns förknippade med invandring. För det finns det ju såklart. Det är både en tillgång och vissa problem. Mm. Men nu har alla, i princip nästan alla andra partier också börjat prata om dem. Och Sverigedemokraterna har ju haft en tillströmning från framförallt Socialdemokraterna och Moderaterna, de två stora partierna. Och nu går folk uppenbarligen tillbaka till dem. Mm. Är det tillfälligt, tror du? Nej, jag tror inte att det är tillfälligt, utan men man ska ju konstatera också att i grunden har ju ingenting, även om det är väldigt stora dramatiska förändringar i den här mätningen där Moderaterna och Socialdemokraterna går upp med 4,5% och Sverigedemokraterna tappar 2%, så ska man ju ändå konstatera att i grunden ser det precis likadant ut som förut. Mm. De två blocken är ungefär lika stora och Sverigedemokraterna är vågmästare. Mm. Vad säger du om Lena? Har du med om att det kommer inte vara tillfället? Ja, det vet vi ju inte. Jag gissar att Lena bara gissar eller önsketänker. Jag vet inte. Ja, men det är klart att jag gissar, för att det kan ju ingen veta. Nej, det är framtiden. Exakt. Och så är det ju. Och det är klart att det kommer så mycket mätningar. Och den ena visar på det ena hållet och den andra visar på det andra hållet. Jag är inte orolig. Nej. Jag är väldigt nöjd med vår utveckling. Och det är egentligen, som jag sa, den långsiktiga trenden är ju fortfarande den att vi har växt väldigt mycket sedan valet. Och vi har ökat i varje val. Jag är men när man tänker sig då detta med, och det har vi hört det tidigare, att säga att bland Moderaterna har namnat en annan typ av restriktiv flyktingpolitik. Och de har ju inte aviserat att ha någon annan politik framöver, så detta tror du i så fall blir permanent. Ja, nu vet vi ju dels inte hur pass allvarliga Moderaterna är. Än så länge är det bara prat. De har inte visat något intresse för att faktiskt göra någonting. Man säger att man inte tänker samarbeta med oss, men ska man ha igenom de här förslagen på invandringsområdet så är det ju vårt stöd man behöver. Så du menar att enda sättet att skapa någon förändring på den här politiska, så att säga, sfären, det måste man samarbeta med för något ska hända, menar du? Ja, alltså alliansen är ju inte enig i det här. Mm. Du har både Centerpartiet framförallt, men också Folkpartiet som egentligen vill ha en helt annan invandringspolitik än Moderaterna. Och ändå säger då Anna Kinberg Batra att man tänker fortsätta att regera som en allians om man får den möjligheten och så. Då är det ju bara prat, då blir det tomt prat. Mm. Men man måste ändå erinra om att regeringen och alliansen ingick i en migrationspolitisk överenskommelse i höstas där de här sex partierna står bakom ganska betydligt hårdare tag än det var innan. Mm. Det mesta är ju inte genomfört i praktiken ännu. Vi ska också säga, ni är välkomna att ställa era frågor till Åkesson i chatten. Jag ser nu att den är redan på gång och det är väldigt mycket frågor. Vi ska ta oss an den där givna högen om lite stund. Det var ett långt reportage i tidningen Fokus häromdagen där man talade om bristen på strategi, hur ni ska skapa er inflytande i svensk politik. Vad ska ni ta vägen nu när många, precis som du själv säger, Moderaterna däribland har tagit en restriktiv flyktingpolitik, ni kommer att bli osynliga. Är du rädd för att bli osynlig? Nej, det är jag inte. Och det, som jag sa, så utifrån hur debatten låter och hur verkligheten ser ut så är det en väldig diskrepans. Alltså när man lyssnar på bedömare som Lena och andra, men så låter det som jag menar. Att man, ja, absolut, någon annan börjar prata om det som har ändå varit dina primära frågor och får fokus på det. Då, så att säga, det ligger lite dramaturgi, man kanske inte blir tillfrågad, man har inte samma intresse. Vad tänker ni inom Sverigedemokraterna för strategi för att inte hamna i den osynliga delen? För oss handlar det om att dels sätta press på framförallt Moderaterna, och det försöker vi göra på olika sätt. Tvinga dem att också visa att man menar allvar eller att man inte gör det. Det är lite upp till dem hur de väljer att... Men du pratar väldigt mycket om andra partier. Jag vill att du ska prata om ditt eget parti. Ja, vad har ni för strategi? Ja, det är just det. En viktig del av strategin är att sätta press på de partier som nu säger sig stå för ungefär samma sak som vi gör. Det är den ena delen. Den andra delen är ju någonstans att... Alltså vi är ju ett stort parti idag i jämförelse med hur det var för kanske bara lite drygt ett år sedan eller före valet 2014. Det är klart att på den tiden så hade vi som främsta strategi att röstmaximera, att bli så stora som möjligt. Nu när vi är på de här nivåerna så är det inte alls säkert att det är det primära egentligen, utan nu är ju inflytandet långsiktigt det primära. Mm. Det är klart. Och hur ska det gå till? Ja, men vi diskuterar ju till exempel i termer av att det kanske inte gör så mycket om Moderaterna till exempel tar tillbaka några procentenheter från oss, därför att det ökar ändå vårt inflytande långsiktigt. Så ser strategin ut ungefär. Mm. Samtidigt som... Då menar inte du som är politiskt parti, utan er politik som ni... Ja, och som politiskt parti, därför att man har ju hela tiden framhållit invandringspolitiken som det stora hindret för att samarbeta med oss.
Nu kan man inte göra det med någon som helst trovärdighet längre, utan nu börjar Moderaterna prata om NATO istället, att ja, vi kan inte samtala med varandra för att vi vill inte gå med i NATO, eller vi vill ha en annan, ett annat europeiskt samarbete och så. Och det där kommer liksom inte att hålla hur länge som helst som argument för Moderaterna. Så att jag tror att det vi gör, det vi ser nu, det är att vi närmar oss en liksom full acceptans för vårt parti som en del av den politiska vardagen. Det kommer ta fortsatt lite tid innan vi är där, men det är den vägen vi går, och det är precis det vi bygger på. Vi vill bygga trovärdighet. Okay. Lena, vi har ett annat politiskt landskap än vi hade i höstas. Vi ska kommentera lite mer när opinionsmätningen, andra partiers mer framgångar om en stund. Men ingen av de andra partierna har ju sagt sig vilja samarbeta med Sverigedemokraterna. Betyder det i realiteten att de måste ha mer än 50% för att få sitta i en regeringsposition? Ja, som det nu ser ut så skulle det krävas det. Men som sagt, man vet ju aldrig vad som händer i framtiden. Men om det skulle hända just idag så skulle det krävas. Tänker du kring det? Att det måste över 50% för att hamna i regering? Idag gör du det, ja. För jag antar att du vill väl hamna i regering? Det måste ju ändå vara ett målsätt. Vill hamna i regering. Jag vill ha inflytande. Jag vill att samhället ska förändras i rätt riktning. Men sen, jag är ju idealist, tror det eller ej. Men alltså, jag har inte engagerat mig politiskt för att jag vill sitta i regeringen eller för att jag vill vara politiker, utan för att jag vill förändra samhället. Och vem som gör det åt mig, det spelar inte mig någon roll. Men det är klart att jag som partiledare någonstans strävar efter att också bilda regering så småningom. Så är det. Men det är inte det viktigaste. Det är säkert att de andra politiska företrädarna så att säga skulle hålla med dig om att det är du som har gjort, eller ditt partis politik som har gjort att så att säga de förändrar sin politik, utan de har agerat utifrån en ny världssituation. Är det inte lite att ta åt sig äran åt saker och ting utifrån din synvinkel? Fast det är ju både och. De kommer aldrig att erkänna det naturligtvis, men det är klart att framförallt när det gäller Moderaterna så har man ju agerat utifrån ett internt opinionstryck framförallt, där man då nu har press på sig att hela tiden vara lite bättre än regeringen kopplat till invandringsintegrationsfrågorna. Och det är klart att vi har satt den pressen på dem, det kan ingen förneka. Okej, vi ska också säga att det finns fler intressanta resultat i den här Aftonbladets Inizio-undersökning. Ni kan ta del av den på aftonbladet.se. Bland annat så går Socialdemokraterna starkt framåt, och även Moderaterna. Det är framförallt män från SD som går till Moderaterna och kvinnor från SD som går till Socialdemokraterna. Vi ska nu ta och snacka lite om er utomparlamentariska satsning. Det gav ju ganska stora rubriker när det var på gång i höstas. I 16 oktober höll ni en presskonferens om den här satsningen. Ni skulle satsa miljoner på att bedriva politik på gator och torg. Hur har det gått med den här satsningen? Ja, det har varit väldigt mycket. Jag har själv varit runt ganska mycket i landet och hållit ganska stora möten och så. Partiet har varit på tårna. Hur känner du nöjd hittills vad du har genererat? Jag har inte egentligen deltagit i någon utvärdering av den, men partiet växer ju medlemsmässigt organisatoriskt. Just nu befinner vi oss mitt i en så kallad årsmötesperiod, och det är väl det som händer. Nu träter man om olika positioner och sådär, men nu är den perioden snart över, och då sätter det väl arbetet igång igen, gissar jag. Men hur har det gått med de här mötena, hemliga eller inte, med moderata kommunalråd? Jag har inte haft några sådana möten än. Däremot har vi fått viss respons från moderata politiker från olika delar av landet. Det primära har varit i för sig att man säger att vi skulle väldigt gärna vilja samtala med dig. Vi tycker absolut att vi är inte Sverigedemokrater, det är man noga med att betona. Men man säger att vi tycker ändå att det är rimligt att alliansen lägger en gemensam budget och att man tar stöd från er och så. Men vi vill inte, vi vågar inte, eller vi får inte träffa dig. Men vi har bra kontakt med dina lokala kollegor här. Ungefär så. Du får gärna fundera på hur du kan konkretisera och exemplifiera hur de kontakterna har gått. Vi ska ta och titta först, under tiden du gör det, titta på några sekunders kommentarer från Anna Kinberg Batra, Moderaternas partiledare, kring den här kontaktsökeriet med hennes kommunalråd. Vi tittar. Jimmie Åkesson, Sverigedemokraternas partiledare, har då skickat ett brev till moderata politiker med uppmaning att bland annat ta kontakt. Skriften: jag vänder mig till dig med den här skrivelsen eftersom jag vet att frustrationen är stor på flera håll inom Moderata samlingspartiet, och så vidare och så vidare. Vad tycker du om det? Han vill ha uppmärksamhet, precis som när han satte upp affischer i tunnelbanan i Stockholm eller deklarerade att de skulle sluta. Men vad tycker du om att han skickar brev till dina partikollegor med uppmaningen att de ska närma sig Sverigedemokraterna? Det är ju verkligen ett sätt att få medial uppmärksamhet, och det har han också fått. Men det svarar inte alls på regeringsfrågan. Jag blir inte ett dugg mer intresserad av att samarbeta med ett sånt parti. Tvärtom visar han ju att det är uppmärksamheten och att vara spektakulär som är det stora för Sverigedemokraterna. De är lite rädda kanske att de inte får så mycket uppmärksamhet längre annars.
Så hur har det gått nu då? Har du träffat något kommunalråd? Nej, det har jag. Har du talat i telefon med något kommunalråd? Nej, det har jag inte. Har någon av dina företrädare i partiledningen träffat eller pratat i telefon med något kommunalråd? Personer i min stab har haft personlig kontakt med enskilda, ja. Känner du att du har varit framgångsrik i den här satsningen? Det beror på vad man menar. Jag vet ju samtidigt att det här brevet har diskuterats väldigt mycket i moderatkretsar på lokal och regional nivå. Och det är det man vill uppnå. Nu säger Anna Kinberg Batra här att jag vill ha uppmärksamhet. Mm. Och det vill man väl som politiker för att få lov att prata om sina frågor och så. Men det primära här har ju varit just att underblåsa den debatt som finns inom Moderaterna och sätta press på den moderata partiledningen. Därför att ur mitt perspektiv så är det den moderata partiledningen som är problemet och inte moderata lokala politiker. Okej, Lena, kort kommentar kring det. Sen ska vi gå på chattfrågorna. Det verkar inte så lyckat det där, inviten till kommunalråden. Känner du redo för att gå på chattfrågorna? Det kan verkligen bli högt och lågt. Ja, jag förstår det. Ja. Ja, men håll god ton i den här chatten. Jimmy, vad tycker du om Donald Trump? Ja, vad ska man tycka? Alltså, han är en underhållande figur, helt klart. Men jag har generellt sett väldigt svårt för amerikansk valrörelse. Just jag har hört det i någon intervju där du tralade väldigt gott om honom. Nej, det har jag inte gjort i någon intervju. Jag har nog snarare varit väldigt, väldigt kritisk till honom. Däremot så har jag fått en konkret fråga kring ett konkret uttalande där jag nog sa att det finns poänger i det han säger. Och det är det som är problemet med en sån figur som Donald Trump. Att han är ju å ena sidan då förmodligen inte dum, utan förmodligen ganska klipsk, förmodligen ganska duktig, men han har den här cirkusådran som gör att han säger precis vad som helst, när som helst. Det är lite popcornmaskin, var ett sånt uttryck som hittades för några år. Tourettes syndrom. Ja, det vet jag inte, men han säger liksom precis, den verkar säga saker först och sen kanske efteråt tänker. Tror du han blir president, ja eller nej? Vi måste, om han blir president vet jag inte, men jag tror att han blir presidentkandidat i alla fall. Det är mycket som tyder. Tror han har chans mot Hillary? Det har han säkert. Mm. Okej, hur många med annan bakgrund träffar du i veckan? Annan bakgrund? Mm. Jag misstänker att det betyder annan kultur. Alltså, jag vet inte. En annan kulturell bakgrund. Hur många ursprungligen från Mellanöstern träffar du? Jag vet att jag räknar inte alla människor jag träffar och vilka kategorier de tillhör. Och det är inte jätteofta. Jag frågar folk vad de har för bakgrund heller. Så sannolikt träffar jag... Nej, men du vet vad jag menar. Nej, jag förstår. Frågan är jättedum faktiskt. Alltså, jag ber om ursäkt till den som har ställt den. Det är lite speciellt liv också. Du har sett på vakt. Och du, känns lite kanske begränsande för dig, tråkigt nog. Men träffar du många? Snackar du med folk från? Alltså, det finns många människor på vårt kansli som har bakgrund i andra länder, till exempel. Som jobbar för oss och i andra partier. När man är så här på mediehusen så träffar man människor med olika bakgrund. Så jag träffar nog ungefär lika många människor med olika bakgrund som de flesta andra människor gör. Okej, varför har ni i Sverigedemokraterna svårt att attrahera kvinnor? Är ni mindre tilltalande för kvinnor och varför? Ungefär en tredjedel av de som röstar på oss är kvinnor. Ibland kan det låta som att inga kvinnor röstar på oss, men det är trots allt en tredjedel och det är ju hundratusentals människor. Hundratusentals kvinnor sympatiserar med oss. Men ja, det är ju en diskrepans mellan män och kvinnor i väljarkåren och i medlemskåren, så är det. Och det är väl för att vi har varit ett parti som traditionellt har drivit manliga frågor, som det heter. Och det har gett den här skillnaden. Lena, vad säger du? Vad tror du är skälet? Det har ju också varit en hel del historia inom partiet med ganska trista... Vad ska man säga? Alltså det man kan säga i väljarkåren som helhet, nu finns det vissa undantag, men kvinnor röstar ju mera vänster än vad män gör, om man ska generalisera väldigt mycket. Sen kan man säga att kvinnliga partiledare brukar tendera till att öka andelen kvinnliga röster. Det har man sett nu till exempel att Moderaterna har en övervikt av kvinnor i väljarbarometrarna. Och det har även Centern. Men det är klart att om man vill bli ett riktigt stort parti, och det vill ju Sverigedemokraterna såklart, för det vill ju alla. Då måste ju Sverigedemokraterna hitta frågor som gör att även kvinnor attraheras av partiet. Okej, vi går vidare. Ja, men det har vi också gjort. Alltså, det märks ju en väldig skillnad de sista åren bara i just det. Erik, pseudonymen Erik 3327, det får man tolka om man vill när ni nu hör frågan. Hej Jimmy, ser du någon öppning för Erik Almqvist i partiet i framtiden eller han diskad för alltid?
Den frågan är överhuvudtaget inte aktuell. Jag tror inte att Erik är särskilt intresserad. Men alltså, du vet, när man kommer till mig så kan man inte svara sig inte aktuell. Men du får en konkret fråga. Alltså, vad tycker du personligen? Du är partiledare, du har varit i väldigt många år. Tycker du att, så här, skulle du kunna tänka att han får komma tillbaka in i värmen? Eller är han ute för alltid? Alltså, det är inte jag som bestämmer. Om du får säga vad du tycker? Nej, men just nu är han ju inte medlem i partiet. Jag vet inte ens vad han gör idag. Jag tror inte han håller på med politik överhuvudtaget. Skulle du välkomna honom tillbaka om han ville? Alltså, nu har han ju fått lämna under ganska så här dramatiska former. Och det är klart att det är ju, jag tror att människor förtjänar en andra chans och ibland också en tredje chans. Men att han ska komma tillbaka till partiet idag eller i närtid ser jag som uteslutet. Men om 30 år kanske han vill engagera sig politiskt igen och då är det förmodligen inte jag som... Sitta i karantän ett tag. Ja, men det är väldigt svårt att resonera kring de här sakerna eftersom frågan är inte aktuell. Och just nu är det överhuvudtaget inte aktuellt att någon person som har lämnat under den typen av former ska komma tillbaka och företräda partiet eller så. Det är inte. Men vad nu har vi en fråga synonymen är Stefan Löfven. Folk är på hit. Ja, okej. Om ni tänker spara in pengar på flyktinginvandringen, kommer ni då också öka biståndet till andra länder? Ja, det gör vi. Den senaste budgeten vi presenterade så var det vi som under 4 år hade det högsta biståndet faktiskt. Vi drar av lite. Matte, hej Jimmy. Tror att det blir... Men det mesta var väl inte till andra länder utan ni vill ju stödja organisationer också. Alltså bistånd till andra länder är ju de andra partierna. Det var frågan. Regeringen gör ju, ja såklart, men alltså, bistånd till andra länder är ju det är uppdelat på så sätt att när man pratar om bistånd som en väldigt stor del av biståndet och nu ännu mer eftersom flyktinginvandringen har varit så stor avräknas ju genom flyktinginvandring. Så att det är ganska komplicerat det där, men vi ökar utlandsbiståndet, ja det gör vi. Mm. Och särskilt då kopplat till katastrofhjälp, flyktinghjälp och så. Om ni tänker, ja, det har jag tagit. Herr Åkesson, kan ni beskriva er bild av det sverigedemokratiska folkhemmet? Jag sa att de är påhittiga. På 20 sekunder, eller vad får jag, 8 sekunder? Ja, du kan alltså, få 20. Jag tror på ett sammanhållet Sverige. Och just nu är Sverige väldigt segregerat, polariserat, splittrat på olika sätt. Vi har svenskar och människor som har en annan bakgrund. Från din synvinkel tycker du att det är så? Ja, jag tror att många håller med om det. Sen får vi välja så många som inte håller med om det? Ja, det kanske är så. Man kan väl tycka att vi har ett sammanhållet Sverige idag. Så, det tycker inte jag. Men jag vill att vi ska ha det. Och då tror jag att vi måste någonstans liksom hitta... Vi måste få människor som inte tillhör idag att tillhöra, att vilja tillhöra, att känna att de förstår vad som krävs av dem för att de ska tillhöra. Och därför måste vi ha en integrationspolitik som bygger på assimilation, anpassning, men också incitament naturligtvis. Jag har pratat mycket om medborgarskapet på senare tid som någon sammanhållande kraft i samhället som vi vill uppvärdera, vi vill att människor ska sträva efter. Men det viktigaste för mig, och det är grunden för hela folkhemsidén, det är ju den här sammanhållningen, det är samhörigheten, det är det starka sociala kapitalet, sammanhållningen i samhället som gör att man känner att man är beredd att bidra efter förmåga och få efter behov, om man nu får säga något som kanske faller i god jord hos just Aftonbladet. Va? Ja, eller Lena i alla fall. Så. Ja, om jag citerar Marx eller om det nu är så kanske ni tycker det är bra. Ja, det har den lilla i alla fall inte gjort här. Då vänder jag mig till dig. Vi har fått en fråga innan. Jimmie Åkesson har ju suttit som partiledare i 10 år nästan? 11. Hur länge tror du han kommer sitta kvar? Tror du att Jimmie Åkesson gillar makt? Ja, det tror jag. För att annars är man sig väl inte in i politiken. Man vill ju ha makt att förändra. För att det hela går ut på. Men alltså, jag vet inte. Vi får ställa frågan till Jim Håkesson kanske. Men de flesta partiledare brukar ju inte hålla mer än 10-11 år. Därför att det är sån fruktansvärd press på de som har de här uppdragen. Så att de brukar liksom vara helt slut efter den tiden. Nu har Jim Håkesson inte suttit i riksdagen under hela sin partiledarperiod. Vilket gör att kanske... Hans period förlängs något. Mm. Vad säger du själv? Vad tror du? Hur många år till tror du kommer sitta? Säg inte nu det får andra bestämma, för det är så trist. Fast det är ju så. Ja, men om du får välja själv. Om jag får välja själv. Alltså jag, som politiker tar man en mandatperiod i taget. Och sen utvärderas det man gör utifrån vilka valresultat man gör. Men är du sugen fortfarande? Just nu är jag väldigt sugen. Just nu så är det roligt igen. Jag var ju borta ett halvår.
efter precis 10 år dessutom. Mm. Just för att, men just nu så är det ju förbaskat roligt igen, just därför att det går väldigt bra för oss opinionsmässigt. Politiken är intressant eftersom vi faktiskt, tror det eller ej, men vi har visst inflytande över både debatten och de faktiska besluten i riksdagen. Mm. Så att nu är ju politik kul. Okay. Vi har en fråga som är kopplad till den. Nu ska vi se, nu hoppar det här. Det bara flyger in frågor. Det här kommer från Hanna. Hon beskriver hur hon också har varit borta från jobbet av samma anledning tidigare. Hon får anstränga sig för att tänka på att säga nej och inte hela tiden ställa upp. Mm. Hur klarar du av det och hur energiboostar du? För det här med att säga nej och så, det har jag blivit bättre på. Det är svårt i en valrörelse till exempel, för att där måste det hända saker. Det är ju en del av jobbet. Men just nu så är det inte så jätteviktigt kanske att vara med överallt hela tiden och sådär. För det gör inte så stor skillnad i det långa loppet. Så att man kan säga nej, man kan åka på färre möten. Men du känner att du har fixat det där? Ja, just nu så känns det som att jag har hittat en lagom. Vi har fått en tillfråga som är ändå lite förknippat med Jimmy. Har du betalt av dina spelskulder? Jag har aldrig haft några spelskulder. Så det har spelar du fortfarande? Nej, det är inte på det sättet som då. Det gör jag inte. Men några skulder har jag aldrig haft. Men du lirar lite ibland fortfarande? Nej, men en bingolotto kan det hända att jag spelar ibland. Eller att jag med kompisarna ibland lägger in en rad på stryktipset och sådär. Okay. Det händer, men inte på den nivån. Vi går till en annan. Vi lyfter lite. Du vill ha en folkomröstning om EU-medlemskapet. Du tycks vara den enda som tycks anse att Brexit, det vill säga att Storbritannien ut ur EU, är bra. Mm. På vilket sätt skulle Brexit vara bra för Sverige? Ja, men det är klart att det finns för- och nackdelar. Alltså, Storbritannien har ju varit och är en god allierad till Sverige i synen på liksom många frågor och sådär. Och Storbritanniens skepsis till överstatlighet är också bra för utvecklingen. Så att på kort sikt så är det ju inte bara bra att de lämnar. Men på lång sikt, för att vi ska få igång den här djupare diskussionen inom Europa om vad det är vi vill, att få stopp på överstatlighet och börja ta några steg tillbaka istället mot ett mer mellanstatligt samarbete, då är det någonting sånt här som måste hända. Annars så kommer vi aldrig, de här federalisterna, de vet precis vad de vill, de är extremt taggade att fortsätta den här utvecklingen av den här politiska unionen. Någon måste säga stopp. Och det som kan hända med Storbritannien är att de lämnar, då kanske vi ser andra länder, Tjeckien och en del andra, där det finns ungefär liknande tongångar som också börjar diskutera de här termerna. Då måste EU förändras i en annan riktning, och det är det jag vill. Mm. Vad säger du om det, Lena? Alltså, om det blir nej i folkomröstningen i Storbritannien då i juni, så tror jag att de här, så att säga, avslutningsförhandlingarna, eller vad man ska kalla det för, de kommer pågå i all evig tid. Så det kommer inte bli en separation i någon mening? Nej. Okay. Så är det. Du brukar vara på att rädda det som räddas. Tiden går fort. Vi får ta några korta grejer. Jag undrar lite, SDs syn på köpet av nya JAS-plan. Är det nödvändigt? Ja eller nej? Nödvändigt, ja. Då, om jag bara får svara ja eller nej, så ja, absolut. Varför tvekar ditt parti i frågan om NATOs värdelandsavtal? Därför att det finns detaljer i det. Nu har jag inte sett det. Jag ska faktiskt träffa vårt försvarsfolk senare idag, för det har precis kommit. Men det finns detaljer i det framförallt som är problematiska, tycker vi. Men det är också såklart, det är inte helt okontroversiellt att till exempel amerikanska trupper ska få finnas på svensk mark och så. Det är ju, i princip kan det ju innebära att Sverige hamnar i krig utan att vi själva bestämmer det, och det är ju, det är inte oproblematiskt. Mm. Okej, nu fick jag in en lång fråga här, men säger man att folk får ställa frågor så måste de få göra det också. Mm. Hej, men jag har en fråga angående media och pressstödet. Man kan tycka att endast media som kan försörja sig själva har existensberättigande, men å andra sidan finns det ett värde i att ha en så kallad objektiv och oberoende media. Jag vet att många vänstertidningar får pressstöd. Vad anser du? Pressstödets vara eller icke vara? Det är inte heller så enkelt. För att det finns ju olika typer av tidningar. Jag kan tänka mig att det kan finnas ett behov av att stödja vissa landsortstidningar till exempel och så, men att stora mediekoncerner och så ska få pressstöd, det är jag mer tveksam till. Så att, ja, vi får se var vi landar. Vi har lagt lite olika förslag genom åren i den här riktningen, och vi är i de som hanterar frågan inom kultur, vårt kulturgäng och andra, så är inte helt överens heller. Så att vi får se var vi landar nu. Det kommer säkert att lanseras, om inte nu till vårbudgeten, så till höstbudgeten. Mm. Vår kulturpolitiska motion, så kommer det säkert att finnas. Okej, vi ska avsluta med lite någonting som har med det att göra. Jag är nyfiken på, Lena, vad du tycker kring det. Det finns någon slags uppfattning. Vi hade ett reportage i Dagens Nyheter i helger om att etablerade medier döljer sanningar, döljer verkligheten. Och vi har ju en del alternativa nyhetssajter, om man får ens kalla dem nyhetssajter, som är ändå i viss mån kopplade till ditt parti, som hävdar det. Tycker du att
exempelvis Aftonbladet, Dagens Nyheter, de etablerade, Sveriges Radio och så vidare, att vi döljer en sanning som finns. Jag tror inte att ni tycker det själva i alla fall, men jag tror att många uppfattar det så. Alltså vi har ju olika sätt och vi uppfattar verkligheten på. Ja, jag tror nu frågar jag verkligen dig, Jimmie, också. Upplever du att vi döljer? Om jag måste svara så tror jag att det finns väldigt många vittnesmål om det, just att den här konsekvensneutraliteten finns inte när det gäller vissa frågor, till exempel invandringsfrågan. Det vill säga att man väljer att inte rapportera om vissa saker på ett visst sätt, därför att till exempel det kan öka så kallad främlingsfientlighet, eller vi kan få ökat stöd och så. Det är helt övertygad om att det förekommer. Sen är ju debatten väsentligt annorlunda ut idag jämfört med för bara ett år sedan, med tanke på att hela debattklimatet i den här frågan har förändrats. Jag tror vi har förstått din åsikt kring det. Lena, kan inte du ge en kommentar kring det? Ja, eftersom jag ändå sysslar ganska mycket med de där frågorna som utgivare, så kan jag säga att konsekvensneutrala är vi ju aldrig, alltså alltid när det gäller grupper, däremot inte när det gäller individer. Där finns det ju alltid hänsyn att ta om de har till exempel små barn eller någonting annat. Alltså det går ju inte att säga någonting egentligen som generellt sett, utan varje fall är unikt. Mm. Men när det gäller grupper så är det ju aldrig så att vi bryr oss om vad det får för konsekvenser. Okej, kort avslutningsvis, hur kommer det gå för Sverigedemokraterna framöver? Ja, jag tror att i nästa val 2018 så kommer det gå bättre för Sverigedemokraterna än det gjorde i valet 2014. Hur mycket bättre, det återstår att se, men jag tror absolut inte att de kommer att minska. Alltså, Sverigedemokraterna är ju på det sättet en framgångssaga. Nu har inte jag tittat på enskilda kommuner och landsting, men Sverigedemokraterna har ju aldrig gått tillbaka i ett val om man buntar ihop alla valen till en. Mm. Okay. Ett kommunalval eller ett landstingsval eller ett riksdagsval. Så att jag ser inga tecken nu på att det skulle ändras. Ta gärna del av Aftonbladet Inizios nya undersökning som vi presenterar på aftonbladet.se, som också då visar att Socialdemokraterna och Moderaterna går starkt framåt, medan Sverigedemokraterna i den här undersökningen backar väldigt mycket. Tusen tack för att du kom, Jimmie Åkesson. Tack så mycket. Nu tar vi och avslutar Aftonbladet morgon för den här morgonen. Vi är tillbaka som vanligt imorgon bitti igen 6:30.